Tänkte Marta satt här inne och tjänade smör och gjorde ost och allting. Och kokkaffe. Ja. Det ingick. Ja, precis. Och Vivi satt i kåtan. Man kunde gå ner där och värma sig om det var lite för kallt. Ja, äta glödkakor. Hon spådde kaffesumpen också. Kommer du ihåg det? Ja, och jag satt och spådde folk. Där träffade jag Jokkmokks-Jocke. Ah! Jaha. Här kan vi gå in. Vad kul med höns också. Hur gammal är den? 2 veckor. Vi sätter oss här. Det var en rejäl sten där. Ja, ja. Den såg jag till att få hit en gång i tiden. Jaså, den måste ha varit tung. Och hur det hela började var egentligen beroende på att jag var intresserad av djur från början. Och sen fick jag en cykel och började cykla hit upp efter skolan. Det gällde att passa tiden här uppe vid sälbassängen för att där var farbror Tore Glemmefors som matade sälarna. Och det var alltid roligt att se. Och så småningom när jag sprang här på månader så tyckte han det var lite roligt med en liten grabb som var intresserad. Så då fick man följa med lite bakom kulissen och titta och hjälpa till. Och på den vägen är det. Ja, det var samma för mig faktiskt. Jag fick ett årskort i julklapp av min mormor och började då skolka från skolan redan vid andra klass till mina föräldrars förskräckelse. Och på den tiden kunde faktiskt en 8-åring cykla tvärs över Östermalm till Skansen. Och sen så träffade jag då också Tora, eller Ljugaludde som han är mera känd som. Jag träffade Ljugaludde och han tyckte väl att det var synd om den lilla grabben mitt i vintern som gick här ensam. Så han frågade om jag ville titta på någonting. Och det ville jag ju. Och här inne i ladan hade han små, nyfödda, gula järvungar. Som nappflaskföddes då. För på den tiden var det ju skottpengar på järv och varg och så vidare. Så att det kom in då vildfångade ungar som såldes till Skansen nästan varje år. Och det fick ju vi sitta och mata, för det var ju rätt långsamt jobb. Medan farbröderna satt och spelade poker. Ja, och sen blev man ju kvar här. Och kom ihåg, när vi var 13, då fick vi anställning. Det var gränsen på den tiden. Ja. Var det 3,50 i timmen? Det var något ja, sånt, ja. Ja, jag för mig det. Och sen chockhöjdes lönen till 7 kronor i timmen och man var alls överlycklig. Jag kommer ihåg när det var översvämning i Isbjörnsberget. Och isbjörnarna höll bokstavligen talat på att gå ut. Och de är ju livsfarliga. Och då ringer Harry Andersson som var den gamle vakten i Björnberg ner till djurhuset. Och jag svarar i telefon, kanske 15 år. Och han skriker i telefon, kom fort, fort, isbjörnarna håller på och rymmer, kom fort, fort! Och jag är inte farbröderna som satt och spelade poker i vanlig ordning då på rasten. Och säger, isbjörnarna håller på och rymmer, Harry ringer, kom fort! Den enda som rörde en min, det var Ackel. Han tittade på mig och så sa han, hälsa farbror Harry att vi kommer så fort det här partiet är slut. Det låg ju 15 spänn i potten, det var ju mycket pengar. Ja, det kunde man inte bara lämna. Nej, det går inte. Skansen håller ju även på att försöka bevara gamla husdjursraser, de här gamla lantraserna som fanns förr. Och det är i kombination med de gamla husen, om man går upp i Älvrosgården och tittar till exempel, så är kobåsen väldigt små. Och det kan vara roligt att visa den rätt ko till de båsen. En modern fjällko är ju ganska stor. De här korna är små, precis som de var förr. En liten lättrörlig ko som skulle fungera på skogsbete och kunde livnära sig på skogen. Och de här raserna är inte ekonomiskt lönsamma idag. Men djurparker och friluftsmuseer håller på att försöka rädda de här. Just för att det är viktigt att kunna ha en ko som kan föda sig på skogen. Och sen kan man då sälja de här djuren ut i fäbodarna till exempel. Och visa upp oss med ett skyltfönster och visa sig som en ko utför. Jätten är samma sak. Men det är också det som är väldigt viktigt med djurparker. Att kunna visa till exempel en älg. Då frågar man varför ska man ha en älg i en djurpark? Den är ju inte hotad på något sätt. Men det är faktiskt så att barn, de kommer aldrig ut någonstans och ser såna här djur. Och då är Skansen och andra djurparker väldigt viktiga. Ja, Skansen har ju väldigt, väldigt mycket att upptäcka. Och vad jag vill rekommendera så är det ett besök i Fäbon här borta, eldhuset i Fäbon, som öppnar till midsommar. Det är som att kliva in i en helt annan värld. Hela atmosfären är annorlunda. Så man kliver in 100 år tillbaka i tiden direkt. Jag tror att det är så att man går på Skansen 3 gånger i sitt liv. Man går som barn, man går med sina barn och man går med sina barnbarn. Och däremellan är det ofta 15 år eller något sånt där. Och då borde man komma till Skansen och se hur mycket har förändrats sen sist. Det är väldigt mycket som har förändrats, väldigt mycket mer att se. Och kom ihåg, Skansen och Skansenakvariet är öppet varenda dag hela året från 10:00. Och kommer man en tidig förmiddag innan det blir särskilt mycket folk,
då har man en väldigt fin upplevelse av Skansen. Precis som på hösten, väldigt fin tid att komma på Skansen. Jag kan rekommendera sommarkvällarna också. Vill man se djuren aktiva ska man komma på kvällen. Allsångskvällarna är alldeles utmärkta, för då sitter all publik där nere och är det folktomt där uppe. Och djuren är aktiva.